Innan vi sätter igång den här videon vill jag bara säga förlåt om ni kommer ändra er syn på mig. Och förlåt att denna videon kommer förstöra allt. Förlåt att jag är så äcklig. Och jag vet att efter denna videon kommer jag aldrig någonsin få en pojkvän. Tänker jag inte gömma kalset för er. För idag ska jag testa något som heter städa som jag aldrig brukar göra. Som ni kanske märker. Jag har inte städat på 7 månader. Men oroa er inte. På 2014 städade jag bara 2 gånger på det året, så detta är liksom normalt för mig. Varför jag städar en video är för att jag har fått 100 000 prenumeranter. Jag kommer snacka om det mer i en video, för det är helt jävla sinnessjukt. Jag kan fortfarande inte smälta det. Och då lovar jag att städa mitt rum. Så det kommer jag då göra. Skitkul. Men detta krävs en lång process, så att det kan vara så att jag filmar olika dagar, för att det här tar tid, mina vänner. Det här är inte något som händer på en sekund, förstår ni? Så vad fan väntar vi på? Det är bara att köra igång. Vi har en jävla massa kaos här och jag har bakom kameran också, så att nu kör vi! Let's go! Ni har sett mina hål, så vet ni att jag tänkte ha den när jag städar. Men eftersom man blir kallad hora för allting nu, så vet jag att jag inte kan ha den hela videon, så jag vill bara mest sätta på mig den för att skryta om att jag hade den, okej? Okay? Jag har sopsäck. Eller en ettupåse. Och en tvättkorg! Det är väl allt man behöver, tror jag. Det var länge sedan jag städade nu. Vanligtvis brukar det ta flera veckor för mig. Men jag tänkte att jag riktigt snabbar på mig nu för att jag ändå ska filma och sånt där. Så nu kör vi bara. Här har jag samma massa smink, men det kan vi ta en annan gång. Eller så lägger vi det bara i den här jävla grejen. Ja, det gör vi. Kondomer. Alltid bra att ha, även när man är oskuld. En till kondom. Nu ska vi lägga kondomerna. Lägger de med denna. Här är jättemånga kondomer. Och glidmedel. Alltid bra att ha. Åh, kolla min locktång! Alltså, är det bara för mig de lockarna inte håller? Ja, men den här kan vi snurra ihop, va? Vi har en låda någonstans. Där jag har locktänger och skit, sånt för jag har ett flawless, men ändå ser det fjärdigt ut. Annars ska jag spela det. För right story, nej skoja, jag bara satte på klistermärket där, för den var så jävla ful. Detta ska vara mitt rekord på snabbaste städningen ever. Jag kommer sen sortera detta sen, men jag känner att det är inte det viktigaste. Liksom, vi har ju allt detta bakom oss och där bakom, men det ser inte ni. Vi tar det sen, jag orkar inte. Nej, jag vill inte. Nej, jag gör inte detta. Nej, jag vill inte. Fuck it, jag drar, det här var inte kul. Okej, ärligt, jag måste göra det. Jag måste. Det finns ingen utväg för de dörren där, men jag... Kan någon låsa in mig så att jag stannar här och städar? Hoppas att någon av er vinner en sån här stor choklad till mig på typ Gröna Lund eller Liseberg, för det förtjänar jag efter det här. Och jag vet att den är frestande att ha för er själva, men tänk på mig, det är synd om mig. Var ska vi lägga alla ballonger? Har jag ingen burk till dem också? Det är inte lättare, det är svårt! Vi lägger dem i den här. De här McDonalds-pommesgrejerna är faktiskt jävligt bra att ha grejer i. Jag brukar ha så här sminkborsta i dem när jag har det städat, liksom. Organisation! Ska ha lådan där borta. Så du slänger dit där. Så får jag ta dem sen. Skräp! Nej, nu gör jag som jag alltid gör. Jag kastar alltid iväg det. Vet ni vad man ska göra med skräp? Man ska slänga det, man ska inte kasta iväg och ta det sen. Nej, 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 nej. Jag har en liten dörr där bakom. Ni ser inte det, men jag har en dörr där bakom. Där brukar jag skräpa ner och lägga så här grejer som jag inte använder, liksom. Jag tror inte att jag kliar mig på fittan nu. Jag bara rätta till så att en blyglipp bara tittar fram och bara hallå. Det kanske inte så fräscht. Jag har ju såna här och ni ska veta att jag köpte dem bara
för bara för utseendet. Fick en sån här chokladminräknare i posten av en jättegullig tjej, men alltså jag får inte igång den. Men den luktar choklad så den kanske kan få mig att gå till skolan igen. Jätteint! Det är nog varför det ligger chokladpapper och sånt är för att jag ska sätta upp alla dem på min vägg sen, så jag kommer slänga dem hitåt. Så det är inte som att skrapa ner. Och man kastar inte chokladpapper, det är liksom fint och man kastar inte det, okej? Okay? Man kastar inte det. Alltså jag kan inte organisera någonting, jag hade tänkt såhär man lägger högar och sånt där, men jag kan inte det för här är för mycket. Nej, man kollar ju om de är smutsiga. Jag brukar alltid så här slänga allting i tvättkorgen bara för att jag orkar inte vika det. Vad vet mamma, den kanske är smutsig, hon behöver inte veta något. Jag hittade mitt selfie stick, motherfuckers! Det är knäckt, men det funkar ändå, okej? Nej! Vem har trampat på min oboj? Ärligt talat, driver du med mig? Det är ju från när jag sminkar mig med mat. Minns ni de videorna? Det var någon månad sedan det. Alltså jag bara gör hela golvet! Skitsamma, jag tar den en annan dag. Ja, den fick hon boj på sig, så den måste du tyvärr tvätta. Alltså boho. Så här ser jag ut när jag var liten. Om ni inte visste så är det en spermieballong. Jävligt cool, okej? Okay? Jag vann loppet, yeah. Ni tänk på killar, om det är någon kille som ser på detta nu. Har ni tänkt på att när ni sitter och runkar, såhär, åh vad mysigt, och sen sprutar ni. Har ni tänkt på att det kan vara en Justin Bieber, Eminem eller Nicki Minaj ni sprutar ut? Det kan ha varit en blivande fucking Justin Bieber eller Eminem eller vad fan. Och ni bara sprutar ut den. Har ni tänkt på det? Tänk på det, killar. Ja, det är min t-shirt där som byt kalsonger på. Viktigt motto i livet. Precis lappis. Ja, den fick också boj. Synd. Jag fick också boj. Jag fick inte plats. Hur lång är den här videon nu? Jag har knappt börjat. Nej, nu får jag fan sätta fart. Tvättas. Alltså allt borde egentligen tvättas för det här har legat här i många månader nu. Så bara kolla mitt crush har skrivit. Okej, fine. Skit i mig då. Vad är det som är viktigare än att svara mig, ha? Binda. På ett par sov och menstrosor och mormor, ja. Jag har varnat er att denna videon kan bli äcklig så ingen skulle våga säga någonting. Jag vet att jag är ohygienisk, men vet ni vad? I don't give a fuck. Jag trivs. This is my place, motherfuckers! Get to blotta mig framför er! Det som ligger kvar i byrån använder jag inte ens. För då skulle det inte ligga kvar i byrån, förstår ni det? Det är så här när man använder ett plagg, vad fan? Man lägger väl inte tillbaka det, man ska inte vika det och lägga tillbaka det. Jag tror jag behöver en större korg. Stoppar ni alla kläderna så tvättar vi allting så kan allting lukta fräscht och sånt där. För man vet ju aldrig vad fan alltså hur många silverfiskar som har kissat eller bajsat på mina kläder. Och jag säger att om jag hittar en silverfisk nu jag kommer gå härifrån. Kommer aldrig mer komma tillbaka, förstår ni? Hata läppkläder för håret kommer alltid in men vad fan. Det är snyggt. Har mitt crush skrivit nu då? Nej. Han vill inte ha mig! Vet du, det är jättemånga som säger att det finns jättemycket kläder som du inte vill ha, kan du inte sälja dem? Ja men jag och min mamma ska lägga upp dem på hennes Tradera snart så att det, that's okay, okej? Okay? Borde tvättas för du är äcklig din lilla kläder! Denna måste tvättas tyvärr för att jag mensade ner den, Mamma hatar när jag lägger ner saker som inte behövs tvättas men jag kan tvätta själv. Klagar hon över? Jag är en äkta woman nu för fan, jag är 16 plus, jag kan detta. Erkänn, ni är så jävla duktig, ni är så jävla stolta. Och jag tror det var typ så bajs men det var bara oboj. Jämför aldrig bara oboj med bajs igen, okej? Okay? Rustbågar. Fräscht. Varför kastar jag dem där? Min pappa ska ju här. Detta kommer gå asbra. Och shit, mina kepsar, hoppas de inte har blivit mosade. Älsklingar. Ska vi ha så att i denna lådan så har jag så här lösögonfransar. Och så kan jag ha så här mensskydd och sånt.
jag trodde det här var typ såhär minspapper, men alltså ni förstår själva vad det där är läppstift. Trust me, det är läppstift. Eller? Dun, dun, dun! Den här strumpan luktar lustspåge. Men ni gillar väl lustspågar? Pallar inte! Jättemånga tamponger, vad trodde jag hade några stycken kvar? På tal om det har jag glömt att sätta in en tampong idag. Kolla vad organiserat och vackert. Saxers. Du är jättebajsig. Jag har krossat en spegel. Innan jag fortsätter, jag måste ta en bajspaus. Coming soon. Ta inte mig tillbaka till den stunden då jag satt och... Jag är tillbaka. Kändes bra i rörhålet. Det luktar inte så gott, okej? Okay? Mitt kära vaselin! Alltså vaselin är det bästa. Man kan använda det till att få bra pigment på ögonskuggor. Och man kan mjosa en tampong i den, köra runt lite. Och då glider den in snabbt som fan. If you had a strong pussy like me here. Jag är så jävla trång så jag får inte ens plats med en tampong. Där inna! Okay. Åh, mitt tupaklinne. Oh my god, jag hittar femma! Tänk så blir jag så här rik nu. Tänk så hittar jag fake cash. Det kommer jag älska er. Vi samlar i det här pudret. För det är ändå typ slut. Så vi lägger alla pengar i pudret, okej? Okay? Chips, vill ni ha? Ta lite då, ta lite då! Jag är så jävla äcklig! Bräns, motherfuckers! Mina brillor har jag där. Och jag var så nära på att träffa den där fina lådan. En till femma! Trosor! Just att se nu, alltså mitt lösor har ju växt ut så här så att jag vet att man kommer se mitt lösor nu, men jag har köpt remover så jag ska fixa det senare, men jag pallar inte nu, men bara så att inte någon kommenterar bara, om man kan se mitt lösor, för att jag vet att man ser mitt lösor. Jag är fake bitches, jag är fake. Vad fan är detta? Åh, nej, har den åkt av? Jag har en sån här ljusslinga på den här pinnen här. Just det, är jättemånga som undrar vad det här är. Som man ser mina videos, så det här är en sån här balk. Och jag tror man har den för att hålla upp taket. Har velat sova av den, mamma bara, nej men du har trillat taket ner, man bara. Really? Men ja, tydligen är det så. Men skitstöriga, för så fort man fucking går någonstans, så slår man huvudet in och man bara BOOM! Night bra, eller spike bra heter det. Vi hänger alla såna här färdiga BH'ar där. Ett par bris! Denna gången ska jag träffa lådan här borta. Jag är så jävla grym! Så fucking grym! Fårmatta, och nej, det är inte äkta fårskinn. Ifall någon vegetarian skulle kommentera det och bara, vad fan har du det här med din jävla jord? Det är inte det, jag skulle aldrig köpa det. Fy fan vad hemskt. Fy fan vad hemskt, alltså förlåt, men fy fan vad hemskt. Vem fan vill ha ett liggande dött får på sitt fucking rum? Detta är världens godaste deodorant, köpt den på Netto. Mycket goda än Calvin Klein och allt. Ett par trosor! Jag får inte plats med mycket mer i min tvättkorg. Kommer snart, jag måste hämta en ny tvättkorg. Aj! Jo, jag är inte, jag är okej! Bra final! Lustbågar. Undrar hur gamla de är. Alltså, ska sitta uppe på min vägg, alla chokladpapper kan ju vara i denna. Och här är en kondom förresten. Jag är ju choklad i denna. Det där stämmer ju inte alls. Det kan vara någon som har skickat ett sånt där halvet till choklad till mig, för det brukar typ hända. Ett par trosor. En sportbra. Ett par trosor. Ett par strumpa. Fjolet! Det var därför mamma undrar vad fjolet har varit. Guess who have it? He's with me. Men vad fan? Såg ni vad jag precis gjorde? Let's talk about sex, baby. Unacceptable. Först Anastasia produkt, jag måste lägga upp det för väggen. Calm down! Du vet ju vad alla trosor tar fel, de har alltid legat här. Alltså, jag har typ aldrig haft några. Inte för att jag använt samma trosor per dag, men man kan faktiskt göra så här. Men alltså, man kan ha så här trosor, så kan man sätta så här trosskydd. Så kan man ha trosan flera gånger. Ni får tycka vad ni vill, men man kan ha det. Det roliga är att jag har så här fett många galgar, heter det. Den som hänger i en sån här ful grej. Varför ska man ha sådana när man inte ens har
använda dem. Man har ju ändå allting på golvet, det ser jävla onödigt. En peruk. Du, jag börjar komma långt, jag börjar känna golvet. Det är en krage. Men nu är det inte en krage längre, utan det är en söndrig krage. Det var inte kul, varför skrattar ni? Jag fann en försvunnen sminkborste. Detta är Ifsa, min första elprodukt. Det ska jag svara. Minnen, ni vet. Jag bara får, jag kan inte slänga saker. Alltså, nu sitter jag här och slänger saker, men det är jättesvårt för mig att göra det faktiskt. Sådana här speglar suger, kuk. Nej, det var i den. Börjar jag känna golvet? Fattar ni med hjärtattacken? Hjärtattacken när man hittar en clownparuk. Alltså jag trodde på gud att det låg en död clown här. Alltså vad vill du? Stick! Det skrämmer mig fast den inte är levande. Men alltså du, det börjar gå väldigt bra nu känner jag. Kan jag inte få hitta ett choklad eller något så kan jag bli lite lycklig. Hallå, minns ni det här jag fick från Kisap? Alltså min dator gick ju sönder så han kunde inte rädda den. Åh, en liten björn. Det här är en navel, det är ingen snopp om ni tror det. Det känns så bra att ha sällskap när man städar. Tack för att ni är här. Om någon är kvar. Ett jävla skelett! Det var ju mens, jag har mensat ner de där trosorna, jag kan inte slänga dem. Hallå, det är mina 2013 trosor, det står 2013 bak. Tror ni inte mig? Vad säger ni nu då? En tia! Kolla, jag har typ 20 spänn nu i mitt puder här. Hur många har 20 spänn i sitt puder? Åh, arbetsbyxor! Det är bara jag som älskar när killar går utan tröja och i arbetsbyxor. Det är så jävla sexigt. Ni trodde inte jag var så äcklig, jag hade använt tamponger. Men jo. Alltså det är inte mitt fel att jag inte prickar papperskorgen. Det är papperskorgens fel, inte mitt. Skyll inte på mig. What's the big deal? Jag slängde den nu så försök inte ens skylla på att jag är äcklig. För att jag är äcklig och jag har inte sagt något annat. Åh, jag känner golvet! Jag visste inte ens att jag hade ett golv. Varför skriver folk till mig busring när du var rädd? Jag har inte ringt någon jävel. Guess what it says, yeah, it's a and when the tampon. En chokladkondom. Gilla detta videoklippet om ni tror att jag kommer förlora min oskuld med en chokladkondom. En till! Om ni undrar varför jag har så många kondomer är det för att när de har smak och sånt så är de typ såhär goda att suga på. Måste jag öva. Jag vet inte, är detta en haul på mina kondomer eller vad håller jag på med? I can't them! Det är inte en jävel som kommer att tro på att jag är oskuld efter den här videon eftersom jag har så många kondomer. Du vet att när jag gick i sjuan, jag fick gratis kondomer och vem går inte att skolsystern tar gratis kondomer? Huh? En krona! Upp, 21 kronor i mitt puder. Hur många har 21 kronor i sitt puder? Kolla här i mina betyg. Åh, vad duktigt! Streck, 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 streck. Åh, streck, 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 streck. Gillar om jag är duktig. Binda! Jag ska ta en kemtvätt i mitt badkar sen. Och gamla eyeliners, jag kan inte slänga dem för ibland när ens eyeliner tar slut så har de gamla färg kvar. Kastar jag den på min kamera? Lever du kameran? En hållistorpåse. Det fula är att jag inte ens handlat på det så jag fick den av ett fan. Jag bara... Om ni undrar varför jag inte tar bort detta som ligger här så är det för att jag måste ha någonting att sitta på. Efterrätt för nudda en silverfisk, jag måste ha någonting att sitta på. Jag kan inte ha fritt golv förrän jag dammsugat. Ett M&M linne. Jättevackert. Kan du bara hitta en choklad så jag kan ha en chokladpaus? Jag orkar inte med, jag är utmattad. Förstår ni, jag orkar inte med. De har snackat om mat. Ni tror inte jag hittar en Capri-Sona. Jag drack alltid sen jag var liten. Min pappa köpte alltid sånt med mig, de var så jävla goa. Tänkte precis på att den där kan vara riktigt gammal. Smakar inte gammal. Men å andra sidan låg den där.
Hur ofta lägger man drickor där? Whatever. Och jag älskar såna här armband jag brukar få av er. Glasskärva! Vad ska mitt crush ha skrivit? Han har inte svarat på en timme. Vad gör du under den timmen som är så mycket roligare och intressantare än mig, va? En rakhyvel. Ska slänga den? Eller titta på tårt och slänga en rakhyvel. Den har ändå räddat mina armhålor och allting i flera situationer. Jag slänger den, jag kan inte vara sådana. Jag måste skärpa mig nu. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. Äntligen hittar jag choklad. Gå nu och lösa fikan. Fikan power. Capricone och choklad. Just den är nyckeln när man hittar choklad. Kanske bra ställe trots allt. Här är min Converse-sula. Detta jag har visat i min Watch in my bag om ni har följt mig länge. Ska jag flytta lite närmare? Här har jag ju massa häftmassa. Nu är jag motsatt just fråga. Tomteluva. Vad minns ni dessa telefonerna? Så när man alltid tog spegeln när man var liten. Man bara... Fjortes. Jag hade en blogg när jag var liten så jag skrev värsta bibeln om hur mycket den här mobilen betyder för mig. Vet du vad jävligt töntigt? Men den betyder mycket för mig. Grät när den gick sönder. Pepparkakskläder. Åh, ett boyskal. Men det är telefon 4 så jag kan inte använda den. Hoppas jag har chokladpapper så att det räcker hela min vägg annars kan jag börja äta snabbare alltså. Det är schampoflaskan som min pappa levde. Alltså 6 år gammal. Den sitter här. Min vägg. En till rakhyvel, det är ont i hjärtat att slänga dem, men jag måste. Jag förrodde dig rakhyveln, jag vet. Chokladpaus. Dance your fish, jag har åkat med, jag klarar inte det här, jag kommer gråta. Jag såg dess tentakler. Jag klarar inte av det, jag kan inte. Jag vill inte mer. Jag vill inte. Byta ställe. Säg det choklad och det ljus för fan. Alltså jag blir jätterädd över den silfisken. Jag skulle inte sett på den. Den hade sina jävla tentakler där uppe och bara... Hej då kameran. Jag vill filma mig, okej? Okay? Jag har jättelåg batteri nu så jag bara laddar min kamera lite. Och sen så kommer jag tillbaka sen. Och jag måste ändå smälta den här med silfisken för det är jättesvårt för mig. Ni kanske tror jag överdriver men det är jättesvårt för mig. Tillbaka! Alltså sorry att det tog sån tid. Eller alltså... Inte för att det tog tid för jag hade typ så en sekund eftersom jag bara... Ja! Nu ska jag fylla på min eyeliner för att jag började böla lite innan så den har typ så gått bort. Men nu hittar jag inte min eyeliner. Det är som så jävla dåligt med städa. När man städar man hittar inte det. Sen är nu, jag har inte hittat min eyeliner. Ja, men jag har hittat min eyeliner och som den här är lite borta så... Jag är emot städning. Åh, här är min stressboll. Det är en stressboll. Alltså, vill du veta en sjuk sak med denna? Jag brukar så här, göra så här. Sen jag plötsligt fick den typ en finne här uppe så jag bara, what the fuck, lever den? Innesen så bara tryckte jag så här. Och så bara kommer den ut den här jävla... Nu ska jag faktiskt skinna mig lite här. Jag tycker inte jag har kommit så långt. Eller jo, tycker ni inte att jag kommit ganska långt ändå. Ja, men ni har inte missat något under tiden förutom att vi crushar svara för mig. I get so hungry when you say you love me. Han kan inte vara utan mig, nej, för jag är så jävla cool, yeah. En 10, 31 kronor i mitt pudor. Fan, jag skulle kolla till den skolan. Nej, jag tycker att zooma in, men alltså det är alltså mögliga gamla smöriga popcorn. Fräscht. Nej, vet ni vad? Om jag sitter ner och städar, då tar det längre tid. Om jag går runt och städar, då går det snabbare. Jag gör det i några minuter. Sen sätter jag mig ner igen. För att my asshole och my legs need to vila. Med mitt crush-grejer. Hjärta. Jag ser den alltid. Nej, då. Det värsta med städer är att man vet inte var fan man ska börja. Jag sa att jag skulle gå omkring och sånt. Och så sitter jag med här. Nu är så lätt så kan du inte sitta här. Du måste förstå det. Hitta fucking en kigelapp. Oh my god.
fattar så mycket cash jag har nu i mitt tid då. Jag äter killar upp. Frukost och lunch. When then I'm thirsty, jag dricker deras blod. Jag är en cannibal, I eat boys up. You better run! Driver du! Hata, när man ställer upp papperskorgen och så väntar den och är fucking tränar ut den jävla tiden! Fucking stå stilla din jävla fittpapperskorgen så kommer jag fan bränna upp dig! Ursäkta. Vem fan har sagt att man måste städa? Varför måste man ha så jävla mycket grejer att städa? Är det så jävla kul eller? Fick jag ont i huvudet. Är inte jag använd tampon? Bräschema! Egentligen blir jag inte så spöklad för det är ändå mitt mens, det är inte någon annans mens. Det är helt okej när det kommer från mig. Nej gud, skämta. Eller gjorde jag? Dun dun dun! Men nej, min knästrumpa har åkt ner. Nu eftersom jag kommer vända ryggen åt det så vänder jag på kepsen också. För då ser jag färdigt, du vet. Baby I'm a disco, baby I'm the night. Men varför gör jag sådär? Sorry. Troskydd on the fucking strumpa, asså fy fan. What shall I do without my makeup? Yeah, that's a good question, all little motherfucker. De visste de här klubborna såhär dumlagen av, fy fan vad gott. Den lägger jag i mina kondomer, så när jag ställer klart här då får jag äta den, okej? Okay? Visst får jag det, snälla. Tycker ni inte att jag varit lite duktig? Låt mig vara fin, vad ska du göra? Du sitter där ändå. Kliar i bröstet varje gång jag städar. Åh, mina bröst luktar jättegott. Äckliga tajt varje gång. En klacksko som jag inte använder, hejdå. Jävla stökigt, jag orkar inte mer, jag vill inte. Ren godis för fan. Våga äta den. Jag är jättekissig. Det var jag som när jag är kissig sitter alltid så här. Med hälen in the pussy typ. Det jobbiga är när man har mens och man gör såhär så får man typ såhär mens på strumpan. Jag måste gå och kissa. Är det lugnt eller? Är det lugnt om jag går och kissar? Vad ska ni göra min urinblåsa fucking spricker? I'm back again, wow! Taggar den. Så grejen, den här stridsmålen, var ska jag ha den? Jag nuddar lådan. Jag blev nysig av dessa jävla äckliga kläderna. Varför det så lätt? Oh my god, pengar, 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 pengar. 10 kronor, 1 kronor. Vilkudde, jag vill ta någon jävla dubbelkudde, vad ska jag göra? Kalsonger med binda på, oh, fy fan. Det är jag som sover med kalsonger och binda, så jag tror inte att min brorsa har fått med sig något sånt där. Take me to church. Så vad fan är det här? En galge utan galge. Oh my god, jag hittar choklad, choklad. Oh my god, lyckan, jag kommer gråta av lycka. Åh, nej, nej, nej. Städa, städa varje halvår, också varje år. Det tycker jag är bra. Så ser ni, jag har ett golv. Visste ni att jag hade ett fucking golv? Om man stressar, gör det bra. Jag låtsas att jag är med i snabbspolning. Åh nej, hjälp. Åh nej, åh nej. Jo, det är denna från min what's in my bag. Det måste det vara. Ni vet, när jag hittade min what's in my bag alltså, så hade jag en sån här kondomen öppen. Det måste ju vara denna. Jag hänger upp den på väggen. Fan, jag kan inte ha min keps så här, det är jättefult. Jag har fått mig alltså, nog flest i andra som har det. Här är galgen som inte har en galge. Hoppas ni också städar när jag städar, så det är ju fan inte rättvist. Att bara jag ska sitta här och städa och så ska ni sitta där och glo och bara haha, jag är glad att jag inte är henne. Nu ska jag säga min crush. Alignal, för de äter kukar. Eller för att rita raka streck med one size, vad har jag köpt i one size? Alltid när jag hittar säkert med prislappar brukar jag gissa vad jag har köpt liksom. Oj, det var vita jeans, nej men gud, såna visste jag inte att jag hade. Usp, jag droppade ju boj. En krona. Fattas jävla rik, jag kommer bli när jag hittat alla mina pengar. Det är mycket damm här. Jag vill bara vara säker på att de tar typ så silverfiskar på sig. Tänk att ha en silverfisk krypande i din näsa. Nej, tänk inte på det för det är nice. Åh, jag har inte så mycket minne kvar på kameran. Måste lägga över alla filmerna sen så jag kan filma ner. Hjärtattack.
stör min dans då. Sluta ring då. Wow! Det är så jobbigt för att... Jag kunde fått en krona! En krona! Hallå igen, babies. Det var länge sedan, jag vet. Inte för er, men för mig. Alltså, det var jättelänge sedan jag städade. Så det är ungefär lika stökigt igen. Det är exakt lika jävligt ut. Ja, min mamma ska tvätta ikväll, så jag måste liksom städa upp mina kläder så att de blir tvättade i alla fall. Så jag tänker att jag filmar inte det för att alltså, det är fett jävla tråkigt, okej? Okay? Att jag samlar ihop mina kläder och sånt där och sen så hörs vi någon annan dag. För jag, alltså vet ni hur varmt det är? Alltså jag orkar inte sitta och filma när jag städar. Så jag orkar egentligen inte städa heller. Men vill jag ha några kläder tvättade så får jag göra det. Så att, vi hörs. And I'm back. Ja, det var ett tag sedan igen. Men alltså ni förstår att det... Detta är inte lätt att göra. Alltså i början av videon sa jag ju att det hade gått 7 månader, men detta har ju tagit ungefär 2 månader, så att vi kan säga 9 då. Jag städade upp mina kläder och då jävlar blev det genast mycket renare, så att ja, jag har mest bara skräp kvar här, men vi kör. I have en sån här, vad heter det, sopsäck. Alltså jag har ju typ 2 rum, eller alltså jag har en vägg mitt i mitt rum, så att det blir typ 2 rum. Jag tänkte att vi kör detta rummet och så det andra tar jag en annan dag för att alltså... Det är inte kul. Det är bara att börja, min kamera stängs av hela jävla tiden. Så jag vet inte när fan den filmar, bara så ni vet om det. Och jag är jävligt arg idag. Kan jag plocka ner denna skräplåsen här? Jag kan ju berätta att jag, under denna tiden har jag fått byta nummer. Vad fan är det, 2 gånger nu. Och senaste gången så gav jag bara till mina närmaste vänner. Gissa vad, någon av dem har spritt ut den. Vilket är jävligt sjukt. Så som att det är mina, alltså, fan då. Så jag har bara gett det till mina närmsta vänner, alltså verkligen nu bara mina närmsta vänner jag har, typ 3 stycken. Det är sjukt att någon av dem fucking har gett ut det. Ja, men jag är bara fett jävla arg, för jag, fan jag måste ju byta igen, alltså. För jävla drygt inte det, kan ju inte ens min egna nummer nu. Alltså jag fattar inte vem av dem som är så jävla falsk liksom. Fick byta nummer för att fans ringde mig varje dag, så jag fick över typ 3000 samtal per dag. Det är röstmeddelande, där jag fick hot. En jävla massa hot. Hot, sms. Klockan är 18.30. Nu förstörde du allt! Hot, sms och allting, så det blev bara för mycket så jag var tvungen att byta. Yes. Fan är det här? Resten har man kommit ut med nytt smink. Jag är jävligt arg för det. Alltså jag vet inte, det kanske är bättre i alla fall. Deras puder var väldigt mysigt. Alltså det har blivit så jävla mycket dyrare och det stör mig på. För jag älskade H&M för att det var så jävla billigt och allt. Sen började jag spå. Ah! Jag hatar att när man beställer grejer så får man alltid massa småkåsar. Då är de överallt så fastnar man med foten och det är inte kul. Fan! Jag har bokstavligt talat aggressionsproblem. Jag får panik och blir arg för minsta lilla. Jag vet fan inte vad jag ska göra. Men jag är bara så jävla arg hela tiden. Så jävla arg, jag vill fucking slå sönder någon. Ah! Yes, I find some motherfucking choklad, yay! Orkar inte! Jag kommer gråta, jag hatar städa! Förstår inte hur jobbigt detta är att alltid ha så jävla stökigt. Jag har inte ens gjort det stökigt, jag förstår inte. Fucking fittstrumpa. Nej men okej! Han var inte tvättkorg ändå! Fan! Oh! I find my vaseline. Akta nu när jag fucking bryter av klacken på dig. Jo, ett oreoschoklad. Fy fan, jag hatar oreoschoklad. Fy fan. Men jag kan ändå inte slänga det, för det är choklad. Jag sparar det. Kan någon av mina kompisar få om någon kommer? Först nu har jag inga kompisar, så det var ju lite synd. Alltså, den är typ redan halva full. Man bara, okej. Okay. Jag har typ inte tagit någonting. Fan, jag hatar det inte. Alltså, det är så jävla...
rum. Kolla vad svagt det nu. Det är en upplösbar dåse. Fråga inte varför jag har det. Det är så jävla arg, jag vet ju inte var jag ska lägga någonting. Yeah, I find some money. 50 spänn och 20. Ligger vi det i mitt puder här? Alltså jag kommer bli rik. Snoppsugna. Alltid bra ha. Fan! Så jävla arg! Fan! Hej Tova, skulle jag kunna få ditt nummer? Nej, för du känner inte mig! Vad fan, det finns en anledning till att jag biter dig så jävla riva! Okej, förlåt, men alltså jag blev bara så arg för att jag biter dig och jag biter två gånger. Jag tror fortfarande att ni ska få mitt nummer, alltså jag biter av en anledning. Alltså, fan! Måste hela mitt jävla fucking hus flyga iväg så fort jag tar i någonting? Fan jävla bittrosor! Ett gammalt choklad. Fresh. Ni vet det här chokladet ser jag sån här sörja och den har gått ut. Tyvärr, jag måste slänga den. Jag trodde aldrig jag skulle göra det, men just nu är jag så jävla arg. Jag kommer säkert så här ta upp den sen, hvis jag letar efter den typ. Jag är så arg för jag vill ta sönder någonting, men när jag väl har gjort det då blir jag skitledsen. Nej, kom man här! Jag kommer inte ens bli glad när jag har städat, för jag vet inte vad ett jävla skit är. Alltså en fråga, denna från Ica, var inte den mycket godare innan? Alltså en dag bara ändrar de smaken på den, så nu smakar den alltså bokstavtalet kiss. Detta är mina favoritchips förresten. Det heter ju naturchips, det betyder att det är healthy. Så jag sänder sopsäcken också. Alltså jag skiter i, jag skiter fan. Vi ska ta in denna i denna. Fan! Fan ska det här gå då? Det gick också sönder. Alltså nej, jag ger ut. Jag ger fan upp! Det räcker nu! Nej, nu går jag! Jävla arg! Jag orkar inte! Käften! 20 spänn! Förlåt för mitt lilla agg. Nu kommer jag här typ en månad efter. Ja. Jag är lite seg på städan, men alltså det är inte så lätt. Jag har faktiskt haft många problem på vägen. Min lampa har gått sönder. Så jag köpte en ny, en kökslampa. Skitful. Jag ångrar mig. Den är så jävla ful. Men jag har hunnit söka ner som fan. Sen sist så jag kommer i alla fall plocka ihop mina kläder igen. Och sen så ses vi när vi ses. Sådär ja, I'm back. Bara några dagar efter faktiskt, så jag är duktig. Idag hade jag tänkt att dygna, så jag tänkte städa. Anledningen till att jag dygnar är för att jag tänkte städa, så det är faktiskt bara därför jag dygnar. Ni bara, varför kan du inte bara städa på dagen? En annan billäkare, det vet jag inte, men... Fan, jag trivs bättre på kvällen, okej? Okay? Så ljuset är lite sådär, men ni vet, jag köpte en jätteful lampa, så det är därför. Alltså jag gick loss och tömde min plånbok på Hemköp. Hemköp heter det. Jag köpte så jävla mycket mat, eller jag mat och mat. Men alltså grejer man kan äta och sånt. Då är det ju mat. För jag ska fan städa hela natten. Alltså jag ska i alla fall få bort allt skräp idag.
Inte i det rummet, men i detta rummet. Jag köpte fan 8 energidrycker och 6 småläsk. Kvarg för att vara lite så här nyttig. Keep it healthy liksom. Och färdig mat. Och sen har jag en massa choklad som ni vet. Doritos och vad heter den såsen? Den är grön och ser ut som snor. Guacamole. Och manna frutti, oh my god. Bullar, oh my god, bullar. Hur kunde jag glömma bullar? Och juice. Jag vet inte ens vet vad allt kostar, men vad gör man inte för att städa? Och det var faktiskt rea på vissa grejer så att vi skyller på det. Det är okej okay då liksom, okej? Okay? Så att vi i alla fall igång och städa. Jag ska kolla på Glee samtidigt så att jag känner någon drivkraft liksom. Så man kan höra lite grejer i bakgrunden, men... Jag har bara med skräp så det är lugnt. Jag har tagit bort ungefär alla kläder så... Alltså det mesta är ju skräp så det här borde ju gå snabbt. Eller, nej, för då hade jag gjort det för länge sedan. Men ja, nu kör vi, oh my god, jag är så taggad. Jag vill inte slänga min äppelkartong för det är liksom äppel och man ser rik ut om man har den på rummet. Jag ska ha den som en tavla. Pantburkar lägger vi i denna för att man slänger fan inte pantburkar för det är 1 krona. Paus. Så jävla rädd för att alltså jag är så jävla rädd. Det kommer att krypa runt silverfiskar här. Då gråter jag och jag dör. Oh my god, jag hittade min tampong. Den har jag faktiskt inte använt. Det var bara att jag liksom hade den en gång. Och var så här beredd på att stoppa in den. Men sen så bara flöde den iväg från min hand. Nu hittade jag den. Men nu har jag inte med så nu är det inte laggigt. Alltså vet ni hur mycket strumpor man hittar när man städar? Använda då förstås tyvärr. Alltså strumpor, det går bort så här snabbt. Du kan ha ett par strumpor som du älskar så jävla mycket en dag. Sen kommer du aldrig mer hitta dem. Trust me. Oj! Förresten, jag har strumpor där det står hej på. De är skitfula, men de är från Friends. Och när jag köpte dem gjorde jag en jävligt god gärning, så... Hitta choklad! Nej, påsen gick sönder igen. Men det var lite tål än så länge, hoppas jag. Oh my god, pengar! Lägger jag mitt puder. Okej, alltså vet ni vad vi gör? Jag samlar ihop allt skräp. Och sen det som inte är skräp lämnar jag kvar på golvet. Så kan vi kolla på det. Ja men vaff. Ja men bra Rapunzel of Sweden, duktigt. Jag samlar ihop allt skräp jag hittar. Sen så kommer jag tillbaka för annars kommer den här videon bli för lång för den är redan typ en timme så... Vi ses. Men vi ses fortfarande idag i alla fall. Alltså jag kom på att det blir ju ingen fan käftenflex. Flexen. Det blir ju ingen städvideo om jag städar utanför kameran. Nej. Jag städar, men jag kommer snabbt spola och ta bort ganska mycket eftersom att det är tråkigt sen när jag bara plockar in skräp. Men erkänn, jag har faktiskt kommit långt. Även om detta bara är typ en liten del av mitt rum, en sån här liten del. Så har jag kommit långt, jag har gjort mitt bästa. Så vi fortsätter, men jag måste kolla på Glee samtidigt, annars blir jag fan uttråkad. Alltså jag hittar fett med cash, 2 20-lappar. Fattar ni hur nice det ska bli att räkna upp alla pengar jag hittat när jag städat sen. Då så kommer jag fatta att städa var det bästa jag någonsin gjort. I'm gonna be rich. Kanske lite nya burskläder va? Jag blir fan taggad nu. Rhinestone klistermärke. Kanske det inte så om jag satt där. Ett choklad! Jag samlar ihop mina pennor i mitt McDonalds-fodral. Så vet att det är så jävla mainstream och så jävla utkört att säga du mår bättre när du har städat och rent runt omkring dig så bra. Jag tror helt seriöst det är sant för jag tror att när jag kommer städa här så kommer jag känna mig mer rörlig och kunna göra bra vid och sånt där. Kanske må lite bättre för att just nu är jag inne i en väldigt svår period där jag bara vill dö. Grova ord, men nu kör vi. Nu dansar vi. Ja, det kan du också göra om du vill. Nu städar vi. Till solen går upp. Ni kanske ska se vad jag gör också. Ni ser det kanske inte så bra, men skitsamma. Jag bara sorterar lite här så jag kan lägga saker här sen. När jag städar, det enda jag vet var någonting ska ligga i soptumman eller tvättkorgen.
ska jag göra med all disk? Vi lägger det i det andra rummet så tar vi det när vi kommer dit, va? Min kamera bara slutar filma, jag vet inte varför, men den gör alltid det. Så jag vet inte var jag slutar. Svårt att hålla koll på när jag slutar filma när jag är mitt uppe i städen, ni vet. Ni missar nu inget intressant. Jag har nu sett det värsta. Blodiga tamponger. That's it. Power. King. Måste ha fläkt på, jag håller på att dö här. Och jag vill inte ta mig framför er. Jag ska smälta godisar på golvet som jag måste skrapa bort sen. Jaja, det tar vi sen. Alltså fattar du nice det ska vara dammsugare? Det har jag inte gjort på flera år känns det som. Nej, men det är faktiskt typ gått någon månad i alla fall, mer än ett halvår. Jag kan ju inte dra i min dator eftersom den sitter fast i kameran. Fan, måste jag ha den här? Jag kämpar för att få igen den här videon. Det vill jag att ni ska veta. Och så kliar jag mitt bröst. Så! Detta var en ring. Men det är inte det längre. Jag kan inte slänga den! Min upplösbara kuk. I kronor! Här är boylocket. Min mamma har frågat efter det way long ago. Men nu hittade jag det! Jag har lagt i alla saker som ska ner i denna typ. Jag tror jag precis passar på mig. En chokladbit som jag har mitt på mitt golv. Tyvärr, I'm not gonna eat it. Även om det har ont i hjärtat att slänga choklad. Men alltså, man vet inte hur gammal den här kan vara. Men en skräplåse passande. Alltså det är så jävla äckligt. Så jävla äcklig. Jag försöker prigga papperskorgen, okej? Så jag vågar inte ta min hand där nere, för jag vet inte vad som finns. Jag måste hålla på handen. Jag måste bara säga, ni minns när man var liten så övar man alltid på autograf. För man tänkte liksom, tänk så blev jag känd när jag blev stor. Och nu har jag börjat förskriva autograf och jag kommer fan inte ihåg dem jag gjorde när jag var liten. De var så mycket bättre än de jag gör nu. Alltså mina autografer suger, inte för att jag har flera stycken, men jag har haft flera stycken. Men jag har bara en nu, men den är ful. Bara en liten parentes liksom, nu fortsätter jag. Jag kan inte ta allt skratt för det får ju dammsuga antar liksom. Den är ju så clean det börjar bli. Även om det som jag bak är kaos. Så har jag gjort en hörna, och när jag har gjort den hörnan och den hörnan, då har jag bara det i mitten kvar. Och det betyder att detta kommer bli skitligt! Eller inte. Alltså det går inte att knyta sig upp för sig, det är fan omöjligt. Det fan kan föräldrar. Så jag bytte sida för jag kände att jag gjorde ändå ganska mycket på den sidan. Så nu gör jag ganska mycket på den här sidan också, så kommer jag till slut att ha gjort ganska mycket i rummet. När jag är klar med det rummet så tar vi det där lilla rummet, men det... Det kan tala om jag det också. Oh shit, jag måste ladda min dator. Jag är så jävla varm. Och jag stör mig på att jag inte har en fin outfit. För att när jag gör de här städvideosarna så ser man ju hela min outfit. Och det gör man inte annars. Så därför vill jag visa att jag har en bra stil. Men det har jag inte idag, nej. Här är min tvätt. Åh, skönt. Och mobil. Kan vi ringa till den höll jag på att säga. Men sen kommer jag på att ni har ett nytt nummer. Och sen kommer jag på att ni ser det efterhand. Fan ska jag hitta den? Snälla, bara ge mig min mobil, alltså jag orkar inte sånt här. Snälla. Alltså jag orkar inte, var är den på riktigt? Jag får panik. Och så ingen vaken, ingen kan ringa till den, jag orkar inte. Snälla gud, kan du inte bara plocka upp framför mig nu? Snälla, snälla, snälla. Fan. Så jag hittar min mobil efter en halvtimme i min frostlåda. Min kamera dör snart, men jag tänker att vi fortsätter städa tills den dött. Bra initiativ. Nej, jag vet inte var jag ska lägga all. Det jag gör nu är att lägga allt mitt smink i en låda så kan jag sortera det sen istället. För det är typ det som tar mest fast här. Två scissors. Alltså den här paletten, så jävla cool.
Det står det här Parental Advisory Expellable eller någonting. Den är skitcool. Jag har dock aldrig använt den. Fina höstfärger och så. Jag köpte den bara för utseendet. En brun lins. Sönder of course. För alla mina bruna linser går sönder. Oj, jag behöver inte vara så aggressiv. Det är inte hjärtfärg. Det är en sån här bajs-tyg-grej som man kan sy på när typ något klädesplagg. Jag höll på att slänga en Rapunzel av skinnet. Trotte! Så mycket choklad man hittar. Man kunde nästan tro att jag lagt dem där. Okej, det har jag faktiskt. Men allt som ligger här använder jag, det som är grejen. Men allt av hela andra rummet använder jag inte. Men det som ligger här använder jag. Åh, det låter som en sån här iPhone. Man vet mig. Det låter som en sån här... gangsta. Klotterfär heter det. Nippelkovers. Hello again. Jag tog en liten paus och sånt för att när jag är vaken hela natten I need to deppa och äta liksom. Så jag råder mig själv att inte äta och städa samtidigt för man vet ju aldrig vad man kan hitta för äckliga grejer i mitt rum. Jag ser jävligt shitty ut men jag skiter i okej? För jag ska snart sminka om mig men jag orkar inte nu. Fan jag var typ hela natten, ha respekt okej? I do it for you guys. Alltså den här borsten ser fan ut som en sjöjungfru. Fast den saknar huvud men en avhuggen sjöjungfru då. Alltså jag älskar när jag hittar oöppnad ögonfransling för alltid när jag köper ögonfransling. Alltså det försvinner så här snabbt, jag vet inte var det tar vägen. Men nu hittar jag det. Kanske bara städa trots allt. Aj så fan. Min glashål med mitt fucking finger sitter och skrattar, det var inte kul. Vet ni hur många speglar jag har krossat under detta året? Jag vet inte ens själv men det är en jävla massa, det är därför det ligger glasskärvor här. Så den här mascaran är så splashad. Ja, men missar då, tror jag bryr mig. Ja, det gör jag. Förlåt. Men fan, stå stilla för vet du, fan jag har gjort det. Jag hittar alltid lösor i mitt rum. Du vad du är sen, ska vi bara berätta det för dig. Så du kan få ett dåligt självtroende för du verkar inte ha så dåligt längre. Jag vill att du ska känna smärta. Påsarna man får med i kläder, Cilicia gel, do not eat. Vad fan är det här? Jag har aldrig fattat vad det är. Alltså jag börjar verkligen komma någon vart. Alltså det är så jag nästan vill gråta för jag börjar verkligen, alltså jag... Så jävla impad av mig själv. Det som brandvarmet gick igång. Jag tror inte vi har något. Måste jag. Då har vi, jag slog sönder en gång. Binda eller trosskydd eller vad man vill kalla det. Silverfisk kollat under mattan. Alltså jag har jättemycket glasskärvor här. Det är därför jag alltid har grejer på golvet för det slipper jag trampa på något vasst. Och farligt. Om ni undrar vad detta är så är det speglar, men alltså jag har det mer som pynt typ. De har trillat ner. Sätter upp dem när jag har städat stället. Alltså ser ni jävla nära jag är? Alltså jag tror inte ni förstår lyckan i mig. Och så bara kollar jag in där och bara fuck. Ett choklad. I deserve it. Ah, godisar. Det kan jag ge Tibo. Han vet ju inte hur gamla de är.
fan ska jag lägga den där? Jag vill inte ha den. Ligg där så länge. Men vilka söt kartonger jag fick av några fans. Klar, de gillar så här blommor och sånt. Nu ska jag spara dem. Det mesta som ligger och laskar in i den där dörren. Det är därför jag lägger det där. Oh my god, jag hittar babytröjan! Och det är en sån här haul från Chiquelle. Då skulle jag visa kläderna på. Men så hittade jag inte babytröjan så jag bara gav upp. Men nu hittade jag den. Så det så här ser den ut på. Så. Det ska bli så kul att vika och sortera alla mina kläder och sen jag måste köpa en ny byrå för att allt får inte plats. I tamponger! Jag passade fett med tamponger men jag hittade aldrig dem igen. Alltså jag måste bara snabbt uppdatera. Det här är så incredible. Jag vill sitta där men alltså jag vågar inte. Vet ju alla vad som kan krypa in i rövhålet på en. Vi sitter på denna tröjan. Åh, många silverfiskar jag pallat med. Fan. Alltså snälla mattan, save me from this. Jag klarar det, jag är stark, jag måste. Jag håller på att slänga mina favoritstring. Jag bara tittade dit, jag tror det kommer om dem. Jag bytte vinkel. This is my string all time favorite. Jag håller fan på att slänga dem. Vad är jag för människa? Alltså jag pallar inte mer. Det känns som att jag har en silverfisk på mig. Det bara i mitt bröst. Alltså. Please, jag åker till. Alltså please, kan jag vara säker någonstans? Alltså jag vågar inte gå bak där. För jag vet att det är silverfisk. Alltså jag tror inte jag kan beskriva hur min silverfiskrädsla är. Jag tror jag fick en glasskärv i röven precis. Vågar du ut den? Eller jag gillar vast analsex. Min kamera syns då när jag hittar mer choklad. Fattar ni hur många strumpor jag hittat? Alltså jag har så jävla många tops på mitt golv. Alltså det är typ bara det jag sitter och plockar just nu. Jag kan inte dammsuga upp dem för att då fastnar allt i röret. Och mamma blir så jävla förbannad på mig. Döda dig din jävla fisk-silverfisk. Vem fan får du tro att du kan vara här? Fan tror du att det är att komma in på mina gator? Jag ska bara sortera allt jag har slängt iväg nu bara så det inte blir stökigare. I'm coming om under minnet för jag måste springa iväg och sånt där lämna grejer, okej? Okay? Under minnet! Jag bara råkar fortsätta städa utan att ni var här. Jag bara lite grejer där så jag fick bort det så jag ser en helhet på rummet. Alltså det kommer inte säga ni fattar inte. Eller jo, ni fattar, nu har jag hängt med. Men ni ser inte helheten som jag gör. Ska jag plocka in detta då och slänga? Och sen ska jag rensa smink. Jag filmar inte när jag rensar smink för att alltså, det är inte att städa, det är mer att rensa smink liksom. Och det tar för lång tid så jag pallar inte det. Alltså filmen är redan skitlång så, och vi har ett rum kvar så. We are screwed. Jaja. Alltså glasskärvor är inte bra att lägga i plastpåsen men jag orkar inte. Det är så att jag kissar, jag kan inte tänka klart då. Jag är ledsen att säga detta men den här concealerpaletten har gjort sitt. Den har varit med om för mycket äckligheter i sig och den är inte mogen nog att gå på min hud. Men du måste dö. Nu när jag har det så rent och fint så kommer tomten komma in och ge mig paket. Om jag inte hade stannat innan jul, då hade han inte kommit. För jag kan inte gå in om det är stökigt. Det sa alltid föräldrarna bara för att man var tvungen att städa för de ville det. Man bara, bitch, please. Thank you.
Det här är chokladen från min What's in my bag. En av mina första videos på YouTube. Den har möglat så det har kommit hål i den som är vitt i. Så nu är jag klar med allt bakom mig. Nu ska jag sortera detta. Det är mest smink och saker jag använder varje dag. Jag gör det off cam så att den här videon inte blir typ 2 timmar lång. Kanske den blir ändå. Nej, men vi ses ner till. Hej, mina chokladbitar. Nu har jag bytt outfit. Fortfarande Adidas, men jag har blivit ett Adidas freak. Och jag har sminkat om mig för jag kände att nu tar vi nya tag här. Jag rensade mitt smink och sånt där. Så att, alltså, det var det och mina typ kläder som tog plats i mitt rum. Så jag städade det pyttelilla kvar själv så att mitt stora rum är typ helt rent nu, ni kan se sen. Jag har lite grejer kvar som ska in här men de får inte plats här som ni säkert märker. Så jag har bara detta rummet kvar, faktiskt. Här vet jag att här är bara skräp. För när jag ligger här chokladar med och käkar en jävla massa och blir liksom fet. Då slänger jag allt när jag är klar här, jag bara lägger allt här. Alltså visste ni förresten att jag hade en TV? Nej, man ser inte ens den. Men nu ska vi få ordning på detta. Jag kommer äntligen kunna använda min TV för jag glömde nästan bort att jag hade den. Jag menar, jag ser inte den. Okej, nu kör vi. I den här lådan kommer jag ha disk och sånt. För att jag är anledningen till att vi alltid har pappas tallrikar och pappas bestick. För att jag har alla tallrikar här. Det är inte mitt fel att jag vill äta uppe. Jag gillar inte familjemiddagar. Sen i denna slänger jag skräp och burkar som man kan få 1 krona av. Slänger jag i mitt rum så tar jag dem sen. Okej, jag blir så taggad. Snoppsugrör. Jag vet inte vad jag ska ha dem, men blir de alltid så länge? Alltså det här borde gå skitsnabbt, kan man ju tycka, men... Alltså är det bara jag som alltid lämnar kvar typ så här lite läsk, för det är fan inte gott att dricka när det bara är så lite kvar, för det är ingen smak i det. Så alla är typ så halvfulla. Jag börjar redan se liksom, okej, när jag börjar inte se marken, vem fan tror jag att jag är? Men papperskorgen börjar redan bli full, ja då! Alltså jag är så taggad! I den här städvideon har man ju ändå fått följa med på mina glada dagar och mina dåliga dagar, för jag har ju varit ganska negativ när jag städat. Men nu är jag glad! En sax! Var fan kom den ifrån? Alltså jag har typ 3 saxar i mitt rum. Färdigmaten käkar jag innan. Måste pigna till liksom. Alltså fan, den är ju snart full. Och min hårddisk får jag inte göra med, det är mitt liv. Det är där min städvideo ligger ifall den skulle gå bort från datan. Och om den skulle gå bort från datan, då hade jag gått bort också. Jag har kämpat så jävla mycket med den här videon. Det är den jag håller på med nu också, ni inte visste det. Detta är en städvideo. Åh, Titanic! Alltså mamma kommer ha så mycket skålar efter den här videon. Men jag tycker fan inte diska dem efter mig. För att alltså om hon vill ha dem så får ju hon diska dem. Och det kan ju vara ego med att säga, men så är det. Jag klarar mig med papperstallrikar som ni märker. Papperstallrikar. Jag äter bara ut papperstallrikar. Men det blir så jävla mycket godare och fräschare då fan. Pizza eller kebab kan du äta med en hand. Då äter jag dem med 2 händer. Åh vilken fin prislapp, den vill jag spara. Nej, Tova, du ska inte spara som skit. Okej, jag får inte plats men jag måste hämta en ny påse. Jag kommer snart. Det är ärligt talat, som ni märker detta går skitsnatt. Fan, varför har jag inte gjort detta innan? Okej, jag behöver inte vara så jävla taggad på att städa. Så jävla kul är det fan. Jag tog 2 stycken för att jag, alltså... Så jävla många gånger orkar jag fan inte gå ner från en trappa. Alltså, struggle och... Alltså, knyta dessa, det går inte. Sådär, ja. Åh, oh, alltså detta är så jävla äckligt. Gross! Även om det bara är jag som ätit så... Det är gammal mat. Alltså så jävla många burkar, jag kan inte. Räkna mina burkar. Nej, inte bråttom. Det var ett bananskal på det. Och det var länge sedan jag såg American Pie. American Pie! Amerikansk paj!
Det här är världens bästa studie man fick i skolan. Det måste du spara. Borde haft handskar för att alltså jag kanske får typ klamydia eller någonting. Åh, vad rädd jag blev! Ni kan inte fatta, men alltså, nu ser den jävligt tecknad ut. Men när den låg där nere såg den inte tecknad ut. Jag trodde på riktigt att det var en gubbe som låg under mina grejer. Men hur ska jag veta? Jag har så mycket grejer. Jag vet ju inte vad som finns här under. Jag kan inte gå här. Vad fan är det här ens? Det ska bli kul att se mamma diska allt sen. Vill hon ha det så får hon sköta jobbet. Jag vill inte ha det. Rik efter den här jävla videon. Woho! Och vad är detta? Det är min säng. Hej hej sängen, det var länge sedan. Hon har varit. Åh nej, den skulle inte vara där. Alltså det är så jävla gross. Varför har man så många fjärrkontroller? Så många tv-apparater har jag ju inte. En dingledoo. Fan, jag vill inte se golvet här. Det är så äckligt här. Jag tänkte ju som sagt inte städa detta rummet om. Jag fick sån jävla feeling. Jag måste ändå hålla mig vaken och kan lika gärna göra någon nytta. Alltså jag spyr så jävla mycket just nu. Alltså mat är gott, men fan inte gammal mat. Speciellt när man ser så här resten av bara, please döda mig långsamt, tack. Trosskydd, ja då. Ja, men när man inte orkar resa sig från sängen så tar man väl av det här. Men jag tror fan inte att ligger någon tampon. Så äcklig är jag inte heller. Oh my god, min barbapappa. Jag tror jag ska göra en lampa av denna. Ni behöver göra det, men du kollar på fixa rummet på barnkanalen. Då lär man sig en jävla massa ska du äta. Åh! Det är gammalt påskgodis. Man bara, var det från 2014 eller 2015? En klubbärna, men den är säkert god. Den kan ni ge på. Jag gör alltid jobb för jag vågar inte äta det ifall det är förgiftat. Så mamma tvingar mig diska det här. Så kommer jag betala henne för att hon ska diska det. Helt seriöst. Vet ni hur många små såna här jag har gjort? Sopsäckarna var slut så jag fick ta massa såna här små. Vet ni hur många såna små jag har gjort? Jag börjar se golvet! Den gången var jag inte excited för att detta golvet. Ja. Jag tror jag ska ta ut hela min säng sen och liksom hoppa här inne för att det här är äckliga grejer här under, det vet jag. Mitt kola lipsmackor! Lipsmakor! I'm so excited! And I just can't hide it! Det här var jag inte kolla i. Jag satt med det så här gamla smöriga popcorn och det... Det doftar kiss blandat med en bit bajs. Måste jag ta på det för att du ska åka in i den här jävla påsen? Kan du inte bara göra det av dig själv? Vad äckligt det kändes! Please! Nej, jag diskar aldrig den i hela mitt jävla liv. Jag rör inte den en gång till. Hur ska detta sluta? Jag ska kolla My Little Pony-häst idag. Hoppas jag blir klar så jag kan diska mina sängkläder. Inte diska, jag menar tvätta. Det var så gammalt äckligt tacosfolie. Fluxetin, käften. Lipsmakor. Så jag svär med det att det är ingen kvar som ens kollar. Jag trodde verkligen inte såhär om mig själv. Det måste varit ett tag sedan för att jag skulle faktiskt inte göra så nu. Jag trodde faktiskt inte jag hade bindor tamponger här. Jag må vara lat, men jag skulle nog inte slänga det i mitt eget sovrum. Eller who knows, man vet aldrig att jag var Elkesson! Alltså fan, det är så jävla gross! Okej, jag kan erkänna, jag hade ganska många talgar. Men fan inte så många som mamma trodde. Okej, jag är inte klar, jag ska inte dra någon, jag håller på att slänga en gång. Förhastade slutsatser.
Fan, alltså, I really, really want the handske. Det här går inte. Alltså, jag klarar inte av det. Jag kan fan inte ens tömma diskmaskinen. Eller fylla på diskmaskinen. Hur fan ska det här gå? Alltså, driver vi? Precis vad jag behöver den. Okej, jag har ju typ 8 stycken, men ändå. Alltså fan, nej men fan skit, för jag brukar alltid dricka upp sådana när jag köper dem. Eller jag har dem i alla fall i kylen. Alltså choklad, det fattar om jag hittar, för jag brukar gömma till mig själv så jag kan hitta sen och bli lycklig. Speciellt så nämligen till mig själv. Men en energidricka. Oh lord. Jag kollar fortfarande på VHS. Det är det bästa som finns. Fan vad sjukt att jag har ett golv. Alltså det är så jävla sjukt, för er är detta säkert bra. Fan vad det överdriver, men alltså, tänk att jag typ har haft det stökigt i nästan ett år. Åh, chokladpappret har fastnat, alltså nej. Nej, jag måste hämta handskar, jag håller på att dö. Jag ska ändå hämta en ny påse. Coming soon again. Jag glömde mina påsar, men skitsamma, jag hittade dessa. Det är typ hål i dem och de är helt jävla äckliga, men allt är bättre än att ta på det här jävla bajset. Vänta, är det någon här i? Är det någon där inne? Klart inte någon där inne, fan tror jag. Eller är det? Sluta! Jag tror att den ena är stor och den andra är tajt. Men kan du gå ända upp din jävla bajshandske? Kolla så ingen är i den. Jag kan inte sitta på handskar själv, det måste någon annan göra. Ni bara, Tove, hur fan ska du kunna leva själv? Ja du, jag har några år på mig. Jag är bara 16, jag ska inte flytta än. Eller. I'm ready. Nu, jag hittar en plastpåse här. Vad bra, då slipper jag ändå gå ner och hämta. Alltså, det är det som är så bra med stökhetsrum, man hittar allt. Nu kan jag bara plocka allting som är här. Utan att vara rädd ens. Varför kom jag inte på detta tidigare? När jag satt med någon jävla plastgrej på handen och bara... Åh! En liten jultomte gubbe snö. Insekter, ni kan inte komma till mig nu! För nu har jag handskar! I have still naked arms. Alltså ni ser inte det, men jag har typ fett med gamla popcornpåsar här bak. Synd att man inte är någonting. Ja! Jag hittar min choklad-USB, den USB som ser ut som choklad. Tack, städningen! Det är faktiskt intressant att se vad man samlat på sig på ungefär ett år. Nej, det är inte precis ett år, men... Hur fan ska man knyta med handskar på? Det... Completely omöjligt. Här och hoppas att jag inte välter, för fan är mig gråter jag. Jag har pengar här. Nej, tänk, jag vill bara slänga det här. Det är fucking 65 spänn. För en jävla massa för ska jag tala om för dig. Alltså, jag älskar att städa. Alltså du, jag är inne snart. Fattar inte varför mamma vill ha tillbaka sin jävla disk. Alltså för att det är ju hon själv som måste diska den. Så det är ju som att hon vill diska. Man bara, vad är du för mamma? Nej. Varför gjorde jag sådär? Det här pusslet skulle typ... Det är inte mitt! Och så ska jag sitta... Alltså mina favoritbestick. Jag äter bara bestick som har någon färg här. Klockan är 15:45. Man bara, shut the fuck up! Jag bryr mig inte. Jo, det gör jag. Eftersom att jag ställt in så den säger vad klockan är. Det blir så jävla kul att berätta för mamma hur jävla mycket pengar jag har hittat sen. Hon kom bara... Vad kan jag göra för dem där? Man bara, gumman. App, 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 it's my money. Oh. Flytta er filmer. Och se mitt jävla fett här. Man bara, shop! Den här burken vill jag ha. You got to be kidding with me. Achoo!
stäng inga strumpor för God's sake. Jag hade inte bara typ halva köket i mitt jävla rum. Hur rör man en tv? Inte så. Så. Åh, här var grejer. Alltså jävla mycket popcorn har jag käkat. Jävla fetto. Flyger ju popcorn av hela mig. Är det där regna popcorn eller? Alltså jag kämpar som en jävla groda för att komma in i de här hålen. Åh, kommer nu gick det. Bra. Nej, jag vill inte vara kissig nu. Jag kan inte torka mig med handskarna. Och jag kommer aldrig få med dem för nu har jag svettats mig in i kameran dog. Så nu är det nästa dag i alla fall. Och jag hade tänkt städa igen för att jag... Alltså jag sov i den sängen natt och det är så jävla äckligt. Alltså jag klarar inte av det. Det är så mycket smulor så jag... Alltså ni vet hur mycket brunsös och lignan jag har spilt här. Så nu tänker jag i alla fall fortsätta. Så jag har ju bara detta rummet klar. Sen lite småfix i det här rummet. Sen är jag fan klar. Jag tänkte i alla fall börja med att ta bort lakanen på mina tecken. För att mamma ska kila iväg och tvätta. Så att det är lika bra om för dem tvättade så jag kanske kan sova i ren säng. Ja! Det var så jävla länge sedan. Jag måste bara säga att den här fick jag två tjejer på Comic Con i Malmö. Alltså, I love it. Alltså, jag brukar inte gilla att krama om gosedjur, men denna gör jag för att, alltså... Och när jag kramar den tänker jag på alla er. Det känns liksom som jag kramar er. Jag tror helt antagligen att inte en normal människa skulle vilja sova i den sängen, och det vill ju inte jag heller. Men, I'm a late ass. Jag har Adidas på mig idag igen. Jag gillar inte Adidas, va? Nej. Jag ska klara min pojkväns kudde också för att han behövs tvättas. Han är så jävla läskig när han är naken, ni ska få se. Jag har den gått sönder! Oh my god, vi måste se han. Hallå, du måste till sjukhuset. Det var därför jag hittade en sån jävla grej innan. Jag hittade en sån här, jag undrar var fan den kom ifrån. Så tänkte jag att jag sparar den, det var jävla tur. Jag sätter på min tröja för att alltså, jag vill inte så mycket bara visa tipsen, kom jag på. Kan ni gissa vad det är för tröja? Nämen. So Tumblr. Står det här? Nej. Alltså det ser inte ut som att min säng är äcklig för den ser mysig ut och det är den egentligen. Nära här, om ni hade varit här hade ni typ inte ens vågat sitta. Det är också därför jag inte vågat ta hem David här. Och av lite andra anledningar. Åh, varm jag blev den tror jag, men ja. Bättre den att visa titsen. Ja. Åh! Jag har alltid velat ha kuddkrig med en sån här fjäderkudde. Alltså när de fjädrarna flyger runt tror jag att det är en silfisk. Det är så jävla gross, jag vågar inte röra något. Kan det sluta vara så äckligt? Kan jag sluta vara så äcklig? Vad min säng är utåtdragen och sitter inte ens inne. Det är konstigt, jag brukar trilla ner där. Konstigt silverfisk ska fucking komma upp till mig och hälsa på mig när jag sover. Det är bara jag som aldrig kan få in täcke i lakan själv. Alltså det är när jag står så här, jag är för kort för det. Man måste typ vara lång för att klara av det där. För långt till det jag ska ta på mina krafter. Så mycket silverfisk jag har fallit med. Så det här är det värsta stället jag städat på. Ni vet vad jag har varit med om. Men alltså, det här är så mycket värre för jag har en massa silverfiskar. Och vet aldrig när de kryper på mig. Det är själv när du spiller i sängen och jag gör ungefär det två gånger på vecka och detta har jag haft ett år. Hallå! I'm so duktig, you already know. Jag vill inte mer! Jag pallar!
silverfisk för att fatta. Alltså dra åt helvete med denna jävla städningen. Ni fattar inte vad jag är med om för er skull. Är det krypare? Fan! Jag orkar inte! Jag vet att du skrattar åt mig, men detta är faktiskt rent och typ. Jag klarar inte av det. Alltså fan ska silverfiskar finnas för? Vem fan skapar era jävla invalider? Alltså fan silverfiskar, jag svär, era föräldrar är så jävla fucking besvikna. Era föräldrar är också äckliga jävla fitt silverfiskar. Alltså ni är så vidriga. Alltså dö, ni gör ingen nytta i samhället. Åh, oh, vad hemskt detta är. Detta är så jävla tortyr. Alltså efter jag har varit med om detta så klarar jag allt. Inget är värre än detta, inget. Alltså spindlar och typ kackolackor. Okej, nu har jag inte kackolackor, eller har jag. Men jag kan klara allt utom en jävla silverfisk. Alltså snälla, kryp ner på golvet. Fan, det var bara fjärdor. Kryp ner på golvet, vad fan ni är gör. För jag vill inte ha er här. Det är ingen som vill ha er, förstår ni det? Så jävla äckliga är ni och så fula. Samhället hatar jag, tror fan kristat på mig. Så jävla redo är faktiskt. Det ser ut som jag har tränat ben i den här vinkeln. Whoop, whoop, squat, squat. Har aldrig gjort det i hela mitt liv. Alltså nu, alltså du, jag svär med det kommer. Fy fan vad det kommer se ut som att jag la den där. Alltså nej, det kommer verkligen se ut som att jag har lagt den där. Jag svär på det, jag har inte lagt den där. Jag blir så jävla rik så jag kan bara slänga dem överallt. Ja, det gjorde mig lite bättre, men jag, för, alltså jag går inte in i det jävla hörnet. Du får klara dig själv. Okej, slangbella. Jag vågar ta den där kudden. Ja, men jag klarar verkligen inte av det. Samtidigt är jag skiträdd och silverfiskar kan krypa på mig nu, men jag är på det. Jag har hämtat en kartong också, så jag ska lägga alla filmer här. För att jag har typ trampat och sittit mig på alla, så jag tror de går sönder annars. Alltså om ni inte visste, jag är allergisk mot kvalster. Jag säger att jag inte är allergisk mot någonting, men jag är mot kvalster och kollar lite. Förstår ni hur dåligt jag mår när jag är här inne? Äckligt att få mig städa på, men samtidigt skönt. Men samtidigt äckligt. Jag hatar att känna gott. För då känner man silverfisk. Och jag hade handskar, var mina handskar? Jag hittade en. Två. Jag hade dem senast igår, kan de redan försvinna, så vad fan? En hand till att plocka mig och en hand till att klia mig med. Så jävla... Men den går ju fan inte få i, jävla fitta! Skitsamma då. Får vi låta silverfiskarna krypa på mig och äta upp mig? Det är så äckligt. Ni anar inte vad som är här nere. Wappa blue tulfuri on rue. Tulfuri on rue. Tulfuri on rue. Wappa brora wappan på. Jag har ett rum som är stökigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har ett rum som är stökigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ställer, städa, städa. Ser ut som en lång kondom, men det var det inte. Jag hittade en annan fan! Handske var inte. Men nu slängde jag en annan, jag orkar inte gå och hämta den. Ut och in, alltså döda mig, jag orkar inte. Jag tror det var en silverfisk. Åh fan, det där glaset är väldigt klibbigt. Det ska jag skänka till barn. Halvvätet choklad, men det åt jag faktiskt häromdagen, så det har nog bara trillat ner. Så, ny skräppåse. Får jag en liten plats för mig själv, så jag kan ta i grejer utan att böla. Hallå, minns ni det här? Inspector Gadget.
Inspector Gadget. Jag älskade programmet när jag var liten, fast det var typ såhär skitläskigt. Fan vad äckligt det här är. Släng allt på mig! How to make a egen handske. Sätt så. Och ett gummiband on your hand. And then you're done. En egen handske. Alltså man äter aldrig upp påskgodis. Alltså aldrig. Bara jag som inte ens vågar se på Lejonkungen för att jag vet att jag bara kommer att börja gråta. Så ser ni att man ser golv. Det här är en sån underbar förvandling. Alltså det är mest popcorn och sånt där skit här nere, så det är... Det mesta ska jag bara dammsugas upp egentligen. Alltså jag sitter som en groda nu, men jag... Jag tänkte ta två kassar, men jag bara nej, det är slit kvar så jag behöver inte, men jo. I really, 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 really hate you. Binda! Detta är världens bästa Scooby-Doo-film. Nu har jag tagit bort allt det här, det ser fortfarande starkt ut, men det är för att det är massa popcorn på golvet. Åh, en kanelbulle, vill du ha? Nej, inte jag heller. Alltså hörni, jag måste... Hörni, varför det? Hörni, man bara ja, det gör vi. Jag måste hämta en till påse. Alltså här under vet jag att det inte är någonting. Att jag har bara mina VHS-filmer där, så de kan ligga kvar. Och jag har fötterna så här, jag spreder på dem liksom, I'm ready. Nej, men jag har dem så här för att jag är rädd för omvärlden. Egentligen det är skitsamma, jag ska ta bort madrassen sen, men den kan jag inte filma för då kommer man i vägen. Vi gör så här va, jag känner mig klar i detta rummet, kanske inte ser ut så, men det här ska lämnas ner, det där ska lägga mitt puder och pengar, ni vet. Det är sanna, det är mitt puder om ni kommer ihåg. Och så ska jag lägga mina choklad i kylen, och dessa ska jag bara sortera för jag vet inte vilken som ska vara vilken, och det är bara tråkigt att se. Så jag fixar det och sen ses vi förmodligen i andra rummet eftersom att jag har lite att ta i tid där nu också. Ja, det här var all disk jag hade i mitt rum. Det fyller hela badkaret. Jag har ju fan ett helt kök i mitt rum, mannen! Du vet, mamma var allt tog vägen. Så. Och den här kära hyllan då också. Och don't worry, detta är inte all choklad jag har, för jag vet att det ser jättelikt ut, så jag vill bara detta lösenord för hans hand. Jag inte orkar gå och hämta den där lösenord för hans hållaren, så sätter jag dem inte vart mest. Skumkatalogon. Pickochips! Allt jag brukar äta brukar ligga här, så det får ligga kvar. I den här kan jag lägga lite random saker som inte finns. Typ mina snoppsupar. Vad ska jag annars ha dem liksom? Fan, tog jag sönder den? Åh, hur gick det chokladet? Mitt kylskåp med choklad ska sitta här, så jag ska bära in den nu och se om det passar. Jag har ett handtag, men jag kan inte bära det med den för att det knakar, den väger nog för mycket. Ja! Så spintet. Kolla! Jag hittade mitt öring jag fick av min pappa. Det var några dagar innan han dog bara. Och jag hittade bara ett. Jag vet att det kanske kan vara töntigt för många av er, men alltså jag blev verkligen skitledsen om det är borta nu. Alltså fan! Det här läcker!
Jag har fixat lite här. Jag sitter inte mina MacBooks och sånt för att skryta, utan de är för fina för att kasta. Jag kan inte kasta en sån fin karton. Och man kan inte använda dem till att slå in andra presenter i, för då kommer folk bara, om jag fick en MacBook. Man bara, nej gumman, never. Jag vet inte riktigt hur alla mina choklad ska få plats. I värsta fall får jag ta dessa och lägga bakom tvn. Det kan jag göra, jag behöver inte stå och skryta om att jag har dem. Jag har inte tagit in dem än, för det gör jag när jag har städat. Jag har mina snoppestick som också kan vara i den här lådan. Och min snopppistol. Folk tror att detta är en dildo, men nej, det är faktiskt en pistol. Ska bara in lådor. En låda. Två lådor. Fyra hela lådor och en fjärrkontroll. Var är min andra fjärrkontroll? Nu ska jag faktiskt iväg och träna, så vi hörs sen. Jag blir klar då, oh my god. Hej babes. Vi är nästan klar med rummet. Alltså ni har typ inte ens fått se en helhet. Vill ni se? Ni vet hur det ser ut här. Rent och fint. Alltså... Oh my god, so close. I can't even breathe. För att börja någonstans måste jag göra det värsta i mitt liv. Och det är att lyfta på den madrassen. Jag ska flytta in i det rummet så länge. Jag blir klar med detta rummet sen, för jag har tvättat mina lakan. Eller inte jag, men jag vill ändå ta credit för mig själv. Jag kan bädda här i alla fall. Och sen är det dags för slutfix. Det är bara här man fixar rummet, men det känns verkligen som jag är med i fixa rummet. Så let's flytta den och så städar vi det som är under. Snälla silverfiskar, gör mig en tjänst och kom inte fram nu. Jag vågar inte. Tova, det är bara en madrass, men nej, det är inte bara en madrass. Det är ett jävla silverfiskbo. Och den är inte lätt, men jag är stark. Oj, det tror jag inte jag hör mig just nu. Leta inte efter silverfiskarna, då kommer de. Låtsas som att du inte vet vad det är. Men sluta slutsa upp. Det var inte lätt att få detta på film. Jag kämpar som ett djur. Nu är ni under madrassen med mig. Oh my god. Jag har ingen riktig säng. Det är svårt att ha en... Vad anför du blev? En riktig säng i det här lilla rummet, det går inte. Jag klarar detta. Tro på dig själv, Tova. Du är grym. Jag tar min kvast och några silverfisk kommer, då jävla kvastar jag iväg dem. Jag måste lyfta på dessa, fast det är det enda jag litar på, de jag kan stå på och rädda mig när det är svårt. Man måste göra vad man måste. Det är så mycket skit som kommer fram. Detta var inte lätt att filma. Den här väger spice. Vill ni se vad jag gör kanske? Vilken jävla smäll! Jag fick en elstöt av kontaktuthållet. Helvete vad det gjorde ont. Jag måste bara fråga mamma om det inte är farligt. Är det lugnt? Jag kollapsar inte. Så hon bara, det är lugnt. Eller så säger hon så jag får inte bry sig. Så ska man inte säga ens, mamma bryr sig alltid. Och så är jag kissig, det därför jag sitter så här. Bara som sitter så här när jag kissar, jag bara... En gång gjorde jag det när jag hade mens, så då hade jag vita ens. Och ja, ni kan tänka vad som hände. Oj. Ja, men så skulle vi inte göra. Så. Jag har min plasthandskpåsar. I'm ready to bara få ut allt för att se. I'm so excited. Ni ska fan få se när jag dammsuger och se hur excited jag är. Silverfiskarna vågar sig inte fram efter mitt lilla hot mot dem. Även om de gör det så tar jag ingen skit. Jag låter inte dem stoppa mig. Min fjärrkontroll till kameran, yay! Hitta min andra fjärrkontroll, yay! Nu ska jag ta det som ligger allra längst in. Men vad fan? Jag måste sluta med kontakterna. Tänka. Ursäkta min platta röv. Den kan vara sexig, men den vill inte vara den när jag städar. Tur att jag har dessa att stå på. Fy fan, vilken stor jävel stick. Alltså... Murder, murder. Jag ska berätta till sig, ska jag dammsuga detta rummet, och det är jättesvårt att filma i och med att det är så litet rum och kameran vet inte var den ska stå. Så vi hörs i det stora rummet sen. Nu ska jag bara ta det sista lilla, sen är jag fucking down. Jävla sjukt! Hallå, förresten minns ni att jag hittade en kanelbulle?
kanske inte minns för jag hittade så jävla mycket skit. Det var fan ödet, för att det var kalendernas dag när jag hittade. Bara så ni vet så kommer jag sortera kläder och sånt där en annan dag för att jag har för mycket kläder. Detta är en städvideo så den är redan tillräckligt lång, den behöver inte mer backup för att bli längre. Rekvisita. Oh my god, disklampa! Massa choklad. Inte alls mycket om jag säger själv. Och en itzerea och en torrschampo. Alltså driver du? Fan, jag har en silverfisk där. Jag är mer chockad än rädd just nu. Varit med om detta så många gånger nu så... Detta är lugnt för mig. Okej, inombords. Klart det. Vet ni hur många gånger jag har nyst när jag gjort detta rummet? Så jag bara fortsatt städa min kamera till slut minne. Men när vi fortsätter, jag har så lite kvar. Kan du stå fucking stilla, din jävla hora? Kallar jag just Elsa hora? Nu måste jag bara ta det sista små krafset och det är jättesvårt att filma det. Vi ses när jag dammsugar. Let's dammsug igen! Yeah! Godis som heter Brain Blaster Blueberry. Ska vi testa? I'm fucking down! Bara skura golvet lite för att fastna lite tuggummi och sånt där. And I'm fucking done. Alltså det är helt sinnes. Alltså kolla! Alltså jag kan fucking känna golvet! Baby! I'm actually klar, alltså det är helt sinnessjukt. Alltså, för er kanske ni bara, jaha, okej, du har städat, fine, good for you, jag gör det varje vecka. För mig som inte städat en enda gång på ett år, 11 månader för att vara exakt, så är detta det sjukaste som har hänt mig. Nu är jag inte klar, jag ska ha en till byrå här för att jag har för mycket kläder och jag har inte rensat mina kläder än. Så det ser lite konstigt ut här. Men ni ser skillnad. Det har tagit några månader för att jag har klart. Jag har självklart inte städat varje dag, men vad fan. Och nu fucking sitter jag här och jag kan fucking känna golvet. Alltså förstår ni vilken jävla känsla? Alltså jag känner fucking golvet. Jag har varit med om hemska saker när jag har städat. Sans, jag har slåkat mig. Jag klarar inte det här. Jag kommer gråta. Som står här på mina ben efter allt jag har varit med om den här ställningen och har klarat det helt clean. Because clap along if you feel like a ruined golv och en fucking ren säng. Och nu ska vi göra det bästa. Vi ska räkna alla pengar jag hittar. Oh, I'm so excited! Nu ska vi se om det var värt att städa eller inte. Nu ska jag få se när jag räknar. Det här ska ingen missa. 200, 300, 350, 520, 100 lapp, så 450. Fan, jag tappar bort mig. Nej. Miniräknar, jag pallar inte mer. 510 blir detta. 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600, 610, 620, 630. Min kamera stoppades. Jag var på 660 i alla fall. 670, 680, 690, 700, 710,
120, 730, 734 kronor. Alltså, I'm rich! Och sen hade jag en jävla massa pantburkar och det kan ju ligga på någon hundralapp. Nu i efterhand kan jag säga att det var så jävla värt att städa med tanke på pengarna. Och jag visste inte att jag hade blivit av med så här jävla mycket pengar. Nu kan jag själv kalla mig rik. Städtips! Samla ihop alla kläder först. Det som ska tvättas lägger du i tvättkorgen och det som inte ska tvättas lägger du i en hög och sen viker du ihop det. Sen tar du skräpet och slänger. Sen tar du allt annat random du har. Dildos och kondomer och tamponger och vad fan som helst. Om du har det så stökigt som jag har det går det på cirka 2-3 dygn om du jobbar hårt varenda timme. Kan jag göra det? Kan du göra det? Jag tror på dig. Gilla denna världens längsta video på YouTube om ni tyckte jag var fett duktig som tog mig igenom all detta jävla års skit, städningen. Yay! Jag har kämpat för detta. Blod, svett, tårar, fucking spyr! And now I'm fucking done. Jag är så fucking grym! Vi ses om ett år igen när jag städar, för jag, som sagt, jag städar bara en gång eller två gånger per år. Puss in med sådär som sötusar! Mm.